Välkomna tillbaka till Banking by Daniel. Mitt namn är Daniel Ljungström och jag leder den här kanalen. På den här kanalen då får du träffa professionella investerare. Du får träffa privata investerare. De kan för övrigt också vara professionella. Du får träffa företagsledare. Du får träffa entreprenörer. Och lite andra spännande profiler. Syftet med alla de här mötena och alla de här intervjuerna, det är ju att du som följer det här materialet i någon mening ska bli en bättre investerare. Alla kan inte ta efter allting, men man kan låta sig inspireras av alla de här personerna du möter på den här kanalen. Och det är den inspirationen jag hoppas att du får. I den här intervjun som vi ska titta på alldeles strax har vi inte några infällda bilder. Men du hittar material på bankingbydaniel.se, du hittar det på vår Instagram-kanal, på vår Facebook-kanal och så vidare. Utan i den här intervjun ska du bara luta dig tillbaka och lyssna. Det här är ett samarbete mellan mig och bolaget. Vi kommer också prata om aktien Beijer Group. Och aktier, det ska ni med er, det kan vara farligt. Om man investerar i aktier så kan man förlora hela eller delar av det investerade beloppet. Och kapitalförvaltning och sparande, det ska vara roligt, det ska vara spännande och det ska vara intressant. Och det blir det inte om man förhastar sig, köper för mycket här och där och gör dumma saker. Utan kunskap, det läker de här såren. Och jag hoppas den här intervjun ger dig lite kunskap som gör dig i förlängningen till en bättre investerare. Värt att notera också, vi har ju en podd där Jenny gästar. Den får ni inte missa. Den hittar ni överallt där man hittar poddar. Då letar ni efter Banking by Daniel-podden. Och sist men inte minst, tryck prenumerera här nedan. Om du trycker prenumerera, då kommer du att få en liten notis varje gång vi släpper nya intervjuer. Och de hoppas jag att du inte vill missa. Nog om det. Nu går vi över till intervjun med Jenny Sjödahl från Beijer Group. Välkomna. Välkommen Jenny. Tackar. Hur känns det så här långt? Ja, men så här långt känns det bra tycker jag. Det, ja, absolut. Innan vi går in på intervjun och de här lite tyngre frågorna då, i någon mening tyngre i varje fall, så tror jag att gemene man faktiskt inte riktigt förstår vad ni är för typ av bolag. Kan du på ett superenkelt sätt beskriva vad det är ni gör? Det ska jag försöka med. Vi är ett teknologibolag. Vi utvecklar och säljer våra egna produkter. Och egentligen är det två enheter inom Beijer Group. Det är Westermo och så är det Beijer Electronics. Och Westermo jobbar väldigt mycket med industriell datakommunikation. Det vill säga se till att data kan flyttas mellan olika delar i ett system. Till exempel på ett tåg, så att de viktiga system som finns där kan fungera med hjälp av de här datanätverken. Pratar vi så här stoppskyltar och stoppsignaler och sådana saker? Ja, det kan det vara. Det kan vara signaleringssystem, men det är kanske framförallt de här säkerhetskritiska systemen ombord på tåg till exempel, för att tåget ska kunna framföras på ett säkert sätt. De behöver nätverk för all data som behöver flyttas och vi gör egentligen produkter för att bygga de robusta nätverken kan man säga. Det är lite som nervsystemet på ett tåg. Och tittar man då på Beijer Electronics som är den andra affärsenheten inom Beijer Group så är de specialister på HMI-lösningar, det vill säga paneler som visualiserar data i olika typer av processer hos olika typer av kunder. Så att man kan se, så att kunden kan se vad det är som händer ombord på en båt eller i en fabrik eller vad det nu kan vara. Så är man duktig på att bygga själva panelen men också mjukvaran som bestämmer vad det är som ska visas på den här panelen och tjänster och support alltså, kring det. Alltså en instrumentpanel på en bil eller det kan man någonting. Säga. Fast för liksom industriella applikationer. Bygger man dem specifikt för varje kund eller är det en produkt som man kan leverera till flera kunder? Det finns kundspecifika lösningar, det kan man göra, men grunden är egentligen standardpaneler som man sen kan konfigurera på olika sätt med hjälp av den här IX-mjukvaran som är väldigt lättanvänd, så att varje kund kan konfigurera lösningarna som efter deras behov kan man säga. Hur många olika, vad ska man säga, om vi ska försöka fundera lite då, hur många olika typer av produkter har ni?
Är det många olika? Eller blir det många olika? För ja, man det kan blir göra det många lite... olika varianter kan man väl säga. Men om man tittar på Beijer Electronics så är det liksom en familj av paneler av olika storlekar och lite olika gjorda för lite olika miljöer. Några är mer ruggade för liksom riktigt tuffa miljöer och några är lite enklare så att säga. Så att det är en familj av paneler. Och tittar vi på Westermo så har vi också olika produktfamiljer. Låt säga att vi har kanske 5 huvudsakliga produktfamiljer inom just switchar och routrar för industriell datakommunikation. Det kan vara lite olika. En del är gjorda speciellt för att sitta på tåg. Då är det speciella kontakter för kablarna, därför det vibrerar till exempel där. Och sen har vi andra som är gjorda för till exempel sitta i ställverk, och då ser de lite annorlunda ut. Men grunden är densamma, det är liksom att se till att fixa robusta industriella datanätverk. Om man tänker sig en kund, säg att jag har ett tåg eller någonting åt det hållet, då. Hur blir jag kund hos er? Vad kommer hända? Hur ser så att säga själva kundprocessen ut? Ja, vi har ju lite olika typer av kunder inom tågbranschen. Om vi tar en kund som bygger tåg, till exempel Alstom eller Stadler eller någon, då bygger ju de in, när de levererar tågen till sin kund som typiskt sett är en tågoperatör någonstans, då bygger de in den här datakommunikationen på tåget redan från början. Och de här relationerna är ju oftast väldigt, väldigt långa. Vi har ju jobbat med våra kunder liksom i över 10 år och hjälpt dem att liksom hela tiden utveckla sina nätverkslösningar. Så att det är liksom ett väldigt djupt partnerskap kan man säga som ligger till grund innan de här företagen blir kund till oss. Är det svårt, det låter som då att i och med att ni ska bygga ihop det här så pass väl som ni ändå ska, är det svårt att få en kund? Alltså det blir ett stort beslut för kunden att köpa er produkt. Ja, absolut. Det är klart att det är svårt och man måste liksom vara duktig på det man gör. Och vi har ju liksom, om man tar Westermo-modellen då, utvecklat en jättestark domänkunskap till exempel inom tåg de senaste 10-15 åren. Och det är det som gör att många kunder vill jobba med oss. Och då hjälper vi dem liksom med att utveckla deras lösningar och hur kan man göra det här på bästa sätt och sådär. Och blir liksom en partner till kunden kan man säga på det sättet. Jag gjorde lite research inför den här intervjun. Inte så här jättedjup research, men jag googlade lite och jag läser lite på LinkedIn och lite annat. Och då upptäckte jag faktiskt, till min stora förtjusning måste jag säga, att du bor nästan där jag är uppväxt, i Västerås. Hur hamnar man? Jag kan säga att jag flyttade ifrån Västerås 99. Hur hamnade du i Västerås? Ja, det finns en mycket enkel förklaring till det och det heter stavas ABB. När jag hade pluggat färdigt i Linköping till ingenjör så exjobbade jag på ABB. Och det här var 1997 och jag blev erbjuden ett jobb direkt på en av ABB-enheterna i Västerås. Ett superspännande jobb, det var verkligen mitt drömjobb. Vad var det för jobb? Ja, men det var som exportsäljare på en av enheterna där jag liksom fick direkt kontakt, liksom ett internationellt jobb liksom direkt ut från skolan. Så att det var en jättebra start och jag trodde att jag skulle bli kvar där några år, men det blev nästan 19 år på ABB. Så det var så jag kom till Västerås. Och sen har vi alltid liksom trivs väldigt bra där, jag och min man. Det är en enkel stad att bo i och bra för barna och sådär. Så och numera hyggliga förbindelser med Stockholm. Ja, absolut. Det får man ändå säga. Jag hade faktiskt så här, jag tänkte tidigare på att man kanske ska bo i Västerås, man har mycket kompisar och så vidare. Men det finns ett krux när man jobbar i finansbranschen. Och det är att man har morgonmöten. Just det. Och de här morgonmötena börjar vanligtvis exakt 8. Ja. Och tågen är ju hyggliga, det tar numera 53 minuter. Ja. Men ibland går inte tågen. Nej. Det är lite stökigt. Det är lite stökigt och det är inte vårt fel. Nej, jag tänkte säga det. Så de här signalerna, va? Det är bra. Det måste funka det här. Ja. Hur kommer det sig då att du lämnar ABB? Om du trivs på ABB, du bor i Västerås som nästan är ABB. Ja. I någon mening. Kanske inte lika mycket nu som förr, men tidigare så var Västerås väldigt mycket ABB. Absolut. Men du har gått vidare. Jag har gått vidare, men det blev nästan 19 år på ABB och det var ju en jättebra skola liksom på många sätt. Stora företag, en internationell miljö, man lär sig väldigt mycket. Det är liksom det är proffsigt på många sätt och vis. Och jag ville ju liksom ha en internationell karriär och då är det ju toppen liksom med ett sånt företag. Jag bodde till exempel i Singapore i 3 år
för ABB. Så att jag har lärt mig väldigt mycket och det var en jättekul resa. Men till slut så kände jag liksom att nej, men nu har jag gjort det jag ville här, så att säga. Och jag ville gå till ett mindre företag där man i större grad kan känna liksom att man kan göra skillnad snabbare än vad man kan göra i ett stort företag. Och det har jag verkligen känt på Westermo då, som jag har varit vd för de senaste 4 åren. Det har varit superspännande. Hur uppstod du, så att säga? Hur kom det sig att du kom till Westermo? Det var faktiskt så att ABB var en kund till Westermo, så att ABB brandade Westermos produkter och jag var liksom med på den köpande sidan då, så att säga, i den beslutsprocessen. Så kom jag i kontakt med Westermo och sen så frågade då den dåvarande vdn på Westermo om jag ville ta rollen som säljchef först. Och det hoppade jag på, men med tanken då redan då att jag skulle ta över vd-rollen då, vilket jag gjorde ett år senare ungefär. Du har jobbat mycket med försäljning, inte kund-till-kund-försäljning, men likväl att leda försäljning. Mm. Hur ser ungefär säljprocesser ut inom den typen av försäljning? Alltså, vad ska vi kalla det då, industriell försäljning? Ja, industriell försäljning, alltså det handlar ju väldigt mycket om att skapa, det gör det väl i all försäljning, men liksom bra kundrelationer, långsiktiga kundrelationer. Liksom, det är inte så att man bara köper någonting off the shelf, liksom, utan man måste lita på leverantören, känna att de har rätt kompetens. Och det är där jag tror att det är så viktigt liksom, att man har duktiga personer lokalt på plats också liksom, i de länder där man verkligen vill satsa. Man måste ha teknisk kompetens lokalt, inte bara säljpersonal. Och i slutändan så köper ju kunder, man köper ju av människor så att säga. Så att man måste ju skapa en relation och en tillit till den personen. Min erfarenhet av försäljning är lite grann, och jag har sålt en hel del också, men sålt till privatpersoner och så vidare då. Det är ju att en kundprocess, alltså det tar ganska lång tid tills man får förtroende och det blir en affär. Om man tar det ni jobbar med, som är industriell försäljning på olika sätt och vis då, min känsla utan att veta är att de här processerna är ännu mycket längre, för det är väldigt mycket mer som ska övertygas och komma på plats. Hur lång är ungefär, vad ska man säga, det kanske man inte kan säga, men om det går att säga någonting om det i alla fall då, hur lång är ungefär, vad ska man säga, en första kontakt till någon form av affär? Ja, det är ju väldigt olika naturligtvis. Det kan ju vara allt från, men den är sällan mindre än 6 månader till ett år. Den är nog snarare oftast längre än så, kanske 2, 3, 4, ibland 5 år, lite beroende på typ av kundapplikation. Så att, för våran business är ju ofta, det ligger ju ofta infrastrukturprojekt till exempel bakom kundens behov, och det är liksom långa cykler hela tiden i den typen av applikationer. Så man då tar ett bolag, om man tar ett bolag som er, som Beijer, när alla investerare och så vidare hoppas ju på vad ska man säga, att omsättningen ska öka och försäljningen ska komma igång och så vidare. Hur lätt är det, eller svårt är det egentligen att påverka det? För jag kan tänka mig att det tar tid. Liksom själva processen i sig tar tid. Så även om du känner så här, jösses vad framgångsrika vi är, så kan jag tänka mig att många andra som står på sidan som inte kan de här processerna tänker så här, vad tid det tar. Förstår du vad jag menar? Jag förstår vad du menar. Och man kan väl säga som så nästan att det vi ser idag liksom i form av försäljning, det bygger ju på saker som vi gjorde för kanske 2 år sedan. Så att säga. Så det gäller ju liksom att hela tiden ha en väldigt stark pipeline och ha väldigt många affärer på gång hela tiden. För precis som du säger, det finns liksom ingen kortsiktig quick fix liksom för att skaffa nya kunder. Och sen är det naturligtvis, det finns ju ett konjunkturberoende också i det här naturligtvis som påverkar oss. Under pandemin till exempel så såg vi att många projekt försenades, sköts upp för att folk inte kunde resa och inte var på jobbet och så vidare. Så att, men i grunden så är det liksom att hela tiden bygga långsiktigt i våran bransch. Det blir ju lite som det här tåget vi pratar om, att när kunden väl är kund så är de ofta en långsiktig kund och man bygger en relation. Det är lite svårt att omborda och få kunden. Ja, det är det. Men man liksom, det går inte att förändra bolaget över en natt, så att säga, nej, på det sättet. Nej, precis. Men det är lite grann det fina också i våran bransch med våra kundrelationer. När vi väl har vunnit en kund och skapat den här relationen så är ju det en repetitiv affär, så att säga. Därför kunden har spesat in våra lösningar i sin lösning. Och det är ingenting som man ändrar snabbt. Så att över hälften av våran försäljning är ju den typen av repetitiv försäljning, så att säga, vilket ju är jättebra. Nu är du vd för hela gruppen. Hur många anställda är ni? 800 lite drygt. Och ungefär vad omsätter ni? Ja, 1,6 miljarder kronor förra året. Hur kommer det sig att du blev vd? För
Fick du bara frågan så här, vill du bli vd eller fanns det någon process på vägen? Nej, men det var ju att jag hade ju ändå liksom, som vd för Westermo under sen 2017 så kände ju styrelsen till mig redan så att säga. Och det var väl på den vägen som jag fick frågan att ta över gruppen när då Per Samuelsson, min företrädare, skulle gå i pension. Så det var en ganska naturlig liksom, succession på något sätt. Skolades du lite in i rollen? Kan man säga det så här med facit i hand lite senare, att det blev en naturlig övergång? Ja, alltså inte. Skolades kanske är fel ord, men det är klart att det blev en naturlig övergång eftersom jag hade liksom chansen att träffa styrelsen regelbundet. Liksom, och hade ju rätt så bra koll ändå på hela gruppen redan innan, till skillnad från om jag hade kommit in utifrån förstås. När du får jobbet som vd, jag kan tänka mig att när man tillsätter dig så tänker man så här, vad vill vi ta bolaget härifrån och de kommande say, 5 åren då? Mm. Vad är ditt viktigaste uppdrag? Vad är liksom uppdraget du ska utföra förutom att vara liksom vd på daglig basis? Nej, men det här bolaget har ju i grunden väldigt fina förutsättningar tycker jag. Liksom marknadsdrivkrafter som är digitalisering, elektrifiering, urbanisering. Alltså vi verkar liksom på en växande marknad och vi har en bra position där. Så att ett sånt bolag vill man ju liksom naturligtvis fortsätta växa, men man vill göra det liksom med lönsamhet. Och det är väl där kanske som Beijer Group har lite kvar att bevisa på lönsamhetssidan. Så det blir naturligtvis ett fokus framåt. Men och som man kan läsa i våra rapporter så har vi en väldigt liten marknadsandel. Vi är lite av en nischspelare i våra marknader som växer liksom mellan 7-15% per år. Så att det är klart att vi har ju en jättefin möjlighet att liksom växa framåt. Så att det är uppdraget att tillväxt men med lönsamhet. Mm. Jag såg faktiskt att när jag satt och kikade på din LinkedIn. För er som inte vet vad LinkedIn är, så är det ju som en vad ska man säga, karriärsbeskrivning kan man säga. Du är också styrelseproffs. Ja. Kan man kalla det? Proffs vet jag inte, men nej, men jag har arbetat i några styrelser. Mm. Hur kommer det sig? Ja, det har väl kommit så att jag har fått frågan så att säga, och jag tycker att det är ett fantastiskt sätt liksom att få inblick i och få verka liksom i ett annat bolag än där man jobbar operativt utan att jobba operativt så att säga i de bolagen. Så att, hur så att säga, för jag noterar att du har några bolag. Hur tycker du att det skiljer sig? För du får lite olika hattar i olika roller. Mm. Hur känns det liksom rent konkret att ta så här styrelsehatten kontra liksom den operativa vd-hatten och så vidare, gör att du har båda, vad ska man säga, positionerna, gör det att du förstår vd:n bättre när du sitter i styrelsen? Förstår du min... Ja, nej, men det tror jag absolut. Jag tror att det är en fördel när man sitter i en styrelse att ha eller ha haft liksom själv en sån typ av roll. Och det är klart att mina styrelseuppdrag har gett mig en bättre liksom bild över vad är att vara ett börsnoterat bolag liksom och sådär. Sen är det ju så att i välskötta bolag, som en del av de som jag har suttit i, så är det klart att man som styrelse, så har man förtroende för ledningen så att säga, så är man ju mer där och, liksom, och supportar ledningen. Det är de som gör jobbet så att säga. Och det är klart att man måste hela tiden tänka sig för så att säga, vad är styrelsens roll kontra liksom ledningen, så att man inte börjar blanda sig in i operativa frågor. Så att man måste hela tiden hålla isär det där. Vad tycker du styrelsens roll är kontra vd:ns? Nej, men styrelsens roll är ju egentligen i grunden liksom att se till att man har en ledning på plats som man har förtroende för och som driver bolaget framåt på ett bra sätt. Mm. Och se till att liksom bolaget inte missar viktiga liksom omvärldsaspekter eller legala aspekter. Liksom, så. En fråga som dyker upp lite grann när jag tänker på det här. Mm. Det är lite så här work-life balance. Mm. Du är vd och du kör styrelseuppdrag och så vidare. Vad är dina, och nu förutsätter vi bara så att du är framgångsrik och duktig på det här. Vad är dina tips till andra som försöker göra den här typen av karriär som du har gjort? Hur får du ihop det? Ja, genom åren, om jag som kvinna då skulle säga någonting, man måste skaffa sig en väldigt bra man. Man måste ha en liksom en jämställd relation och dela liksom på barn och allt sånt, annars så är det väldigt svårt.
Men sen så tror jag liksom hemligheten är, och framförallt i min roll nu, liksom, det är att se till att man har ett bra team omkring sig. Har man liksom duktiga medarbetare som man har förtroende för på liksom alla viktiga roller, liksom, då behöver man inte själv vara inblandad i allting, liksom, utan då kan man få den här balansen, liksom, och driva saker framåt på ett bra sätt. Så teamet är liksom grejen. Hur bygger du teamet? Hur, så att säga, hur får du det här bra teamet? Och det är lite en följdfråga på det. Så hur bygger du kultur? För kulturen är ju också en del av teamet. Jag gör nog gärna så att jag, nu har jag haft verkligen lyxen att kunna bilda ett eget team, liksom, på Västermo de senaste åren, och där bygger jag det ganska mycket på, liksom, relationer, folk som jag kanske har haft koll på sen tidigare, som jag liksom vet lite grann om, jag vet vad de går för, så att säga. Så att, ganska mycket så, men sen naturligtvis också tar jag in folk som jag inte känner till sen tidigare, men som har liksom en track record, där man ser liksom att de verkligen har presterat tidigare och passar in i företagskulturen, som du var inne på, för det är ju den andra otroligt viktiga delen. Om man tar då din karriär, som vi får säga är ganska spikrak, och så backar vi bandet tills du satt på universitetet. Vad önskar du att du hade vetat då som du vet idag? Ja, kanske att liksom, de val man gör, liksom, både liksom, när man tar sitt första jobb och när man kanske väljer att byta jobb senare, att de inte är så på blodigt allvar som de känns som i det ögonblicket. Man tror liksom att det här är livsavgörande om jag väljer rätt eller fel eller si eller så. Men det är väl någonting man har lärt sig genom åren, att nej, men det är inte det. Blir det fel så får man, liksom, ja, men då får man väl byta då. Ja. Det är inte mer med det. Liksom. Nej. Det är inte så farligt som det känns många gånger. Nej, verkligen inte. De här utlandsåren som du gjorde, jag tänker ibland att det finns både bra och dåliga grejer med dem. Och många tänker sig en internationell karriär. Vad tycker du var jobbigt med att göra utlandsåren? Jag förstår att det finns mycket positivt, men såg du någonting som var negativt? Jag förstår att det är en omvänd och konstig fråga. Nej, inte egentligen faktiskt. Det är liksom en av de bästa grejerna jag har gjort i min karriär, tycker jag faktiskt. För att vidga perspektiven både liksom professionellt men också personligen, liksom, och för familjen och så vidare. Så att det är klart att flytta ut barnen, de var ganska små då, och flytta hem dem igen. Det är klart att det medför vissa utmaningar och så där, men jag tycker i grunden så... jag har aldrig ångrat det. Hur tycker du, för ni gör affärer i vad ska man säga, flera olika länder och så vidare, och ni har verksamheter i olika länder och så vidare. Hur tycker du det är att, är det svårt att förhålla sig till, vad ska man säga, kulturer och olika typer av, vad ska man säga, kultur är väl ordet man använder i de olika länderna. Är det svårare att leda på det sättet? Eller är det svårt att leda i olika kulturer? Ja, men det är det tycker jag. Och ibland så kanske man underskattar det här kulturella elementet. Man tänker liksom, men de är väl ungefär som vi, de tänker ungefär som vi i det eller det landet. Men det finns faktiskt rätt stora skillnader, och ju mer man liksom är medveten om det, desto lättare blir det att hantera det på något sätt. Sen har man ju säkert gjort genom åren många liksom blunder som man inte ens vet om. Men det är en utmaning tycker jag. Hur gör du konkret för att förhålla dig till det? Är det att man kommunicerar i mejl och telefonsamtal på lite olika sätt, eller är det att man försöker bygga en kultur som förhåller sig, som blir mer ett snitt av kulturer, eller hur tänker man? Ja, jag tror liksom att man kan bygga en företagskultur som till vissa delar kan liksom överbrygga de nationella kulturerna. Liksom. Och på Westermo Beijer har vi liksom en ganska svensk kultur, det vill säga den ganska prestigelös, liksom, nästan som ett litet familjeföretag kan man säga. Och det där är ju någonting som i vissa länder ses ganska konstigt, liksom, att men oj, ska man inte kalla varandra för mister, alltså med titlar och så vidare. Så att, jag tror att man till viss del kan överbrygga det med företagskultur, och så får man ju prata om kultur. Vi gör det ibland, liksom, så här är svenskar, och liksom, för att skapa mer förståelse. Om vi tar som nytillträdd vd, du har på i 2 veckor ungefär. Har du ett sånt där 120-dagars program? Nej, jag har kanske inte. Liksom, jag har ju naturligtvis några prioriteringar som jag kommer jobba med den närmaste tiden, men inte liksom 100 days eller så kanske preciserat. Men... Vad kommer du lägga mest fokus på under det kommande året?
Jag kommer lägga mest fokus på att liksom skapa förutsättningar för de här två enheterna att växa vidare. Det är det vi vill. Sen så vill jag också bli lite bättre på att kommunicera vad vi är för bolag, så att säga, till nuvarande och potentiella aktieägare. För det är många som inte riktigt... Det här bolaget är lite en doldis, kan man säga, på Stockholmsbörsen. Men fokus blir ju på affärerna, att växa vidare, lönsamheten som jag nämnde tidigare. Vi kommer titta liksom på kanske lite ytterligare kompletterande förvärv framåt. Så att jag ser liksom igen den här marknaden som vi verkar på. Det finns otroligt mycket möjligheter där, men det gäller liksom att vi fokuserar, inte försöker göra allt och liksom verkligen blir duktiga på vissa specifika områden. Jenny, jag hoppas och tackar för att du var med, men jag hoppas också att du kommer tillbaka om 6 månader och berättar hur det har gått. Ja, det gör jag gärna. Tack för att du kom. Tack så mycket. Och ni andra, vi syns om en vecka igen. Och glöm inte att trycka följa här nere. Det är superviktigt, det har jag fått reda på att jag ska säga. Tack så mycket.